Ikväll avslutar Rögle sin 3 matcher långa roadtrip med match här i SCA Arena mot Timrå. Mot Modo senast vann Rögle med 5-1 och tog första 3 poängen under Roger Hanssons ledning. Den har vi ju liksom kämpat för ett tag och varit nära också, men att få den och bygga på saker vi har liksom pratat om är också extra skönt. Vad var anledningen eller skälen till att ni kunde knipa den där 3 poängen då? Ja, men som jag sagt, alltså att det är bygga på saker som vi har velat bygga på och det har börjat ticka rätt. Sen är det klart att vi får 1:an och 2:an att spela på. Sen kommer de inte bara av sig själv, utan det är saker vi gör som leder till de målen. Så att det är jättebra och skönt. Och sen är det ju kanske ett problem vi har haft om vi tittar på hela säsongen att... att få de här första målen att spela på ledning, vilket också är skönt, för då har du de marginalerna liksom under matchen. Vad bygger det då att få de här, få målen, få lite enkla mål, få något att bygga på? Ja, men det gör jättemycket, för kan vi hitta grejer som vi som leder till någonting där vi gör rätt saker, så kan vi ju liksom samla det på oss, visa, förstärka och skapa bilder i våra huvuden där vi ser när vi gör rätt grejer. Vad vill du då se ikväll mot Timrå i den här sista matchen på den här roadtrippen? Nej, men egentligen samma saker. Alltså att vi bygger vidare och tar det med och så hittar de där små enskilda sakerna som gör att vi blir vinnare till slut. Och jag tycker vi är där. Sen är det ju att vi har förståelsen också att det gäller att göra det varje dag, hela tiden. Det är ju det som blir nycklarna för oss framöver, att hitta bilderna, hitta sakerna och sen förståelsen att göra det in dag ut och dag in. Många saker att bygga på alltså enligt tränare Roger Hansson. Rögle siktar på 2 raka 3 poängen och gör det här alltså i Timrå ikväll. 19:00 släpps pucken. TV4 Play är det som gäller om ni inte är på plats här. Det här var Grönt och Vitt Game Day.